Stenarna här bakom mig kostade en gång i tiden 1 miljon riksdaler silver för Sverige att lösa i pant. Och hur det kommer sig kommer vi ta upp i den här videon. Krig. Bränder. Pant. Och erövringar. Det var Älvsborgs gamla fästning och få stå ut med. Det finns en liten oklarhet när den första borgen byggdes. Men en sak är säker. När en bit land är inklämd på en liten yta och gränsar till 2 aggressiva nationer sker det ofta stora konflikter. Förmodligen var platsen dansk under vikingatiden, vilket egentligen var ganska logiskt med tanke på att Halland var deras och Bohuslän på andra sidan älven var norsk. Fanns det däremot en borg här då? Ja, det är väl inte helt omöjligt, men vem vet? Det finns faktiskt en hel del fornborgar i Göteborg, så det känns ju ganska logiskt att den här kullen med sitt strategiska läge ut med älven, även den användes. Men det här området, när blev det svenskt och när byggdes Älvösehus? Kanske du undrar. Birger Jarl och den norska kungen Håkan Håkansson, som även var Birgers svärson, bestämde sig för att tillsammans slåss mot den danske kungen Abel Valdemarsson. De samlade sina styrkor vid Gullberg, där Skansen Lejonet ligger, typ vid centralstationen i Göteborg. Deras gemensamma styrkor lastades på tåget och... Men vänta lite här nu va. Så kanske var det Birger Jarl som uppförde den första svenska borgen här på 1200-talet. Det är väl högst oklart. Däremot vet vi att den första gången en borg nämns är år 1366. Och redan då är den pansat. Och det var inte sista gången. På 1400-talet belägrades borgen hela 5 gånger. 3 misslyckade försök från både norrmän såväl som danskar. 2 gånger lyckades anfallarna inta borgen. Och båda gångerna var det faktiskt svenskar. Men hallå eller? Det var ju en svensk borg. Varför av svenskar? Den första gången under Engelbrektsupproret. Den andra gången eftersom en norsk riddare ärvde borgen, vilket gjorde att den föll i danska händer. Känns ändå lite speciellt när man går omkring bland de här gamla ruinerna. De är kanske inte i världens bästa skick, men de är mycket bättre skick än vad jag trodde att de skulle vara. Så man ser ju klart och tydligt vart muren har varit tidigare. Eller muren, hur grunden har legat för hela stället. Och jag tänker sig att detta en gång var Sveriges port mot Västerhavet. Det är ganska mäktigt ändå. Det coolaste hade väl varit om de på något sätt restaurerade den här fästningen tycker jag. Personligen i alla fall. Den är ju i förhållandevis bra skick ändå. Kanske inte världens bästa skick, men jag tänker det duger ju. Det är lite graffiti här och där, men det är ingenting som man inte kan fixa om man kör en liten whitewash över alltihop. Så som man gjorde förr i tiden. För att skydda det från väder och vind. Och man ser ju många dörrar, dörrvalv och portar överhuvudtaget. Murarna var rätt breda ändå på den här fästningen. De är ju längre än vad jag är, om man säger så. Bredare än vad jag är lång, kanske man ska säga. Coolt. Fästningen har faktiskt inte alltid varit gjord av sten. Utan det var en lite senare påkomst under Erik den 14:s tid. Från början var den helt byggd i trä. Trä som är ett material som brinner. Vilket danskarna tyckte var ganska kul på 1500-talet. Den allra första utav pyromanerna var Kristian Tyrann. Och den andra gången det brändes ner var utav hans män. Ungefär 20 år senare efter att Gustav Vasa tagit makten och sparkat ut danskarna dit de hör hemma. Efter detta så stannade borgen i svenska händer. I alla fall under Gustav Vasas styre. Älvsborgs första lösen skedde någon gång år 1563 efter det 7-åriga nordiska kriget, eller nordiska 7-årskriget som det kallades. Och detta strax efter att Gustav Vasa hade dött.
Erik den 14 förlorade Älvsborg i kriget mot Danmark, Polen och Lübeck. I ett avtal som hade signerats vid freden i Stettin år 1570 bestämdes det att en pant på 150 000 silverdaler skulle betalas inom 3 år. Men det dröjde lite längre än så. Det tog totalt 8 år att betala tillbaka den här pantsumman. Vad gjorde de för att det här skulle gå ihop? Alla svenskar, alla bönder, blev tvingade att betala 10. Det vill säga 10% av allt de hade. Deras skörd, deras kor, deras getter. 10% kan ju tyckas vara ganska lite i dagsläget, men det är ungefär runt samma procent som när Robin Hood stal från den rika, förtryckande adeln. Det är Robin Hood jag vill ha. Älvsborgs första lösen kanske borde ha varit en läxa för Sverige. 150 000 daler i silvermynt. Det är inte någonting att leka med. Men strax därefter, egentligen inte alls långt efter, år 1611 ungefär, så erövrade Kristian IVs Danmark fästningen igen. Detta strax efter Karl IX:s död. Och han ville inte enbart ha 150 000 daler silvermynt. Han ville ha $1 million! Med ett förslag som hade gjort Dr. Evil stolt ville inte Kristian IV att lösen skulle kunna betalas i tid. Därav den orimligt höga siffran. Flera härader hade erövrats av Danmark, utmed Göta älv, ända upp till Lödöse faktiskt. Men hur skulle Sverige lyckas betala lösen den här gången? En som sagt helt orimlig lösensumma skulle betalas inom 6 år. Förutom de massiva lån från Nederländerna var man även tvungen att utöka industrin vid Falu koppargruva som pumpade ut koppar snabbare än vad jag avräknade med en hel special. Koppargruvan blev faktiskt Sveriges allra största arbetsplats. Det räckte inte med det här. Folket blev självklart tvingade att betala en hutlös skatt. 10. Det var en lyx från förr. Nu var det andra bullar, inte de där stora från Haga. skatten höjdes ännu mer. 2/3 var man tvungen att betala. Otroligt högt skattetryck. Det är ungefär vad vi har i Sverige idag. Även den unge kungen, Gustav II Adolf, smälte ner sitt bordssilver för att betala tillbaka panten. Finns det något positivt vi fått från denna danska utpressning? Förutom våran trevliga lilla ruinerade fästning. Faktiskt så arkiverade skattedrivarna en massa dokument och listor på folk, vilket har förenklat för släktforskarna. Det var väl definitivt värt priset de fick betala på den här tiden. En ny fästning uppfördes på Kyrkogårdsholmen. Nya Älvsborg kallas den. En bit längre ut i älven, med ett betydligt smartare och mer strategiskt läge än den gamla. Och den gamla Älvsborg, ja men det blir relevant. År 1660 bestämmer man sig. Nej, nu räcker det gubbs. Vi spränger den. Vi spränger skiten. Stenarna, de återanvänds. Namnet lever vidare. Ett slott blev ett stenbrott. Och kvar av den här fästningen, det är de ruinerna vi ser idag. Och det var allting som fanns där, tills det att sockerbruket byggdes på 1800-talet. Kanske för 1 miljon silverdaler. Förmodligen så var det gamla slottet här, Älvsborgs slott eller Älvsborgs gamla fästning, lika högt som den här byggnaden som de byggt här strax intill. Och då kan man ju tänka sig att det är ganska majestätiskt ändå. Så är det en ganska kul anekdot att de byggde det här gamla sockerbruket i samma höjd.